fan riktigt chefsjobb. På hästskjulet så har vi viss struktur. Kämpa Johan! Bygget blir betydligt bättre om man har en bra struktur. Så är det. Och så ska vi ha fram tre stycken tre metare. Strukturen är väl att jag tänker och de bygger, kan man säga. Men här har vi nog en, det är en fyra meter, eller? Men man ser ju att folk här borde ju varken egentligen tilldelas hammare eller spik. Så att om de har struktur inte tror jag inte det spelar någon roll, för det ser ut som skit det vissa gör. Ni fick lite mer regler nu. Ja. Vad behöver ni mer plankor? Fick vi regler eller regler? Nej, jag skojar. Ja, nya regler. Oavsett om storbonden säger fel eller inte så bara nickar ni. Ja. Jag tycker att det går jättebra med våra uppdrag. Det känns som att vi än så länge är i fas. Alla jobbar på bra. Vi tar höjd med den lilla flärpen där då. Yes. Ja, men jag diskuterade lite kring hierarkisystem här på farmen. Och var jag och Esmeralda då som diskuterade, så hon tyckte att hon kunde bli enhetschef för skötseln av hästarna där. Och det hade jag inga bekymmer med. Nej, men ni behöver plankor också, va? Ja, men det kommer i nästa. Som storbonde tänker jag väl bara att jag ska försöka finnas till hands för alla. Underlätta. Fortsätta så som det har varit och låta dem där inne få bestämma och vara avdelningschefer eller chefer. Ska vi se om jag har reda ut det.